inte bara hoppa för långt här, såg du det? Här nere. Jag landar förbi landningen helt. Nej. Jävla fart då. Ja, men sen kommer det här igen. Kul att köra igen. Bra kör, grabbar. Jag steker av mig som ingenting. Han har varit dumt. Ja, en aning. Ja, en aning. Jag kände att nu är det fan dags att sluta. Man inte kommer ihåg hur långt man ska hoppa då. Det såg inget skönt ut. Nej, fy fan. Det gick bra i alla fall. Jag tror det är så handleder och fotleder viket. Det var en gång jag hoppade lite långt i förra hoppet. Och då var det så här. Man bara, det kittlade så mycket i magen. Jag borde vara rädd, men man bara, oho! Det gick ju bra den här gången. Alltså gick det bra. Men den här gången då känner man direkt, det här är inte bra. Det ser ut att vara ett långt hopp. Så det är hälften så långt som det skulle kunna vara. Nej, jag vill hem i en... Inte i ambulans. Så viktigt är det. Ja, men det var jävligt kul idag. Ja. Jag håller ju inte undan för dig. Jag kämpar så mycket. Men ska man öka farten lite då börjar bara jobba. Jag brukar burpa smått en gång per körning ungefär. Men... Ja, det där var väl det närmsta burpe. Jag är glad att hålla mig uppe idag. Det blir billigast så också. Ja, det blir det. Ja, det var kul.